Ordningsföljden i mål blev 12, 2 och 11. Vinnare nummer 12, Eggepiril. Denna Eida Stad Svintatösen. Uppfödare Ola Skiaker och tränare och sjösvän Magnus Jakobsson. Tvåa blev nummer 2, Greff Trabalder och trea nummer 11, Neo Mollin. Kilometertid på vinnaren var 30,0. Det är hederspris till segrandes hästs eier och sjösvän. Det går inte att ta miste på glädjen här i vinnartribunen. Stalle Svintatösen Långsrud och Magnus Jakobsson vinner. Nu har du glatt ett helt gäng och då har du ju gjort det tidigare med den här hästen, Magnus. Ja, han har börjat stabilisera sig nu och då har det gått bättre. Och som du sa lite tidigare här, att 2-6 inga problem kontra de andra motståndarna i alla fall. Nej, han är väl lite gynnad då när det är längre distanser tycker jag. Då kan ni börja lite lugnt med han får trav in sig och han är, har en väldigt bra styrka i alla fall, så han kan köra länge. Men det var galopp sist, men inte idag. Nej, men det var inte riktigt hans fel då heller tycker jag. Det var en som kom lite fort på han där, han skvatt nästan då, men han gjorde ett otroligt bra löp efter galoppen då. Det såg väldigt enkelt ut från sidan. Känner du dig i sulken också, Magnus? Ja, det var det idag. Idag behövde jag aldrig köra för fullt någon gång egentligen, utan bara liksom, ja, köra på säkerhet då. Han känns mer stabil nu. Tror du att lite att han håller på att hitta sig själv? Ja, det är säkert så är det så att han sen när han väl blir starkare och får, ja, får mogna till psykiskt också. Gratulerar. Tack så mycket. Ska vi gå ut och ta lite bilder kanske? Sen får gärna någon ägarrepresentant vara med på en intervju. Men vi gör som så att vi låter fotograferna på banan göra sitt först. Moelven, Årgängs sågslopp har de vunnit, Magnus Jakobsson tillsammans med Egge Peril. Fjärde segern i den 15:e starten i karriären för Egge Perils del. Kusk Magnus Jakobsson vänder nu upp för segerdefilering och ägarrepresentanterna. Vi tar emot Egge Peril, Magnus Jakobsson. Vilken glädje.